jag håller på att söka bostad eftersom jag snart inte har någonstans att bo. Eftersom jag just nu bor jag i ett andrahands, eller har ett andrahandskontrakt, men det går snart ut. Så det var väl framförallt när jag läste folkhögskola förut, och då så bodde vi i ett stort kollektiv. Och då så kom jag liksom in på den grejen, liksom att bo kollektivt, och sen så har jag alltid tänkt sig det, så att ja, men det är bättre än att bo själv, liksom. Ja, nu ska vi gå och åka till det här kollektivet jag ska titta på nu. Vad heter det? Kollektivet Kosmos. Hej Kosmos! Jag heter Louise, såg ett inlägg på Kollektiv 24 och tycker att ni låter som ett väldigt mysigt kollektiv. Jag är feminist, vegan och van kollektivare. Jag är intresserad av massa olika grejer och har förutom språk även läst genus, miljö och global rättvisa samt matematik. När jag får tid över tycker jag om att spela musik, baka veganska maränger, hänga med folk och bevisa matematiska former. Annars är jag lätt att ha att göra med och bra på att hålla ordning efter mig. Det är bara att fråga på om ni undrar över någonting, eller om ni känner för att ses och prata lite någon gång. Allt gott, Louise. Ja, men man ska skriva ett brev om sig själv och man ska så här, ja, men plocka fram eller så här, sidor av sig själv och beskriva sig själv på ett sätt som man tror att de kommer tycka om, liksom, de som läser, så att man kan få bli utvald, liksom, och komma och kolla. Och det är både att man vill, så här, men man vet ju lite vad man kan skriva som låter positivt. Eller så kan det också vara typ så här, ja, men vi är veganer, typ, då är man så här, ja, men jag är också vegan, typ. Alltså så här, sådana grejer. Vi tycker om att dricka öl, ja. Jag tycker också om att dricka öl, eller så. Ja. Men sånt, liksom. På någon var det lite så awkward att vi typ tog en runda och skulle så här berätta om oss själva, typ. Om man var seriös, jag har liksom skrivit ett personligt brev redan som är astöntigt, typ. Jag behöver inte också så här, för att sitta och definiera mig själv för här och nu. Liksom. Man vet ju hela tiden att det är så här, men nu ska vi avgöra hur det här funkar. Nu ska jag bli bedömd och lalala. Så liksom. Oj, shit. Är det här Ramberget? Vad sa du, Louise? Vad tror du huset är? Jag tror att det är där. Jag är inte säker. Ska vi gå fram? Ja, det kan vi. Och sen går jag. Jo, ska jag titta här eller? Hallå, hallå. Ja, hej, det var Louise här. Ska du kolla? Ja. Tack så mycket. Gjorde det. Ja, men det kändes väldigt så här trevligt. Ja, men det var så här lätt, det var liksom inte så här särskilt jobbig stämning, utan det var bara så här, ja, trevligt. Ja, så det var bra. De skulle ha sin bön på nästa vecka, om man inte kom på något innan som man ville prata om eller så skulle. Men, ja. Det var en till som hade kollat, tror jag. Det var typ det trevligaste jag har kollat på hittills. Det kändes verkligen såhär, ja, men här skulle jag kunna bo. Liksom, det var ju kul. Så.